Owl-eye-lampan, den har också ett väldigt markerat bra avslut uppåt. Den har väldigt bred eller hög ljusbild så att den gör att man får en ganska väl upplyst gata framför cykeln. Ganska trevligt. Kan också bländas ner ett steg. Kollar vi Owl-eye-lampan så har den också alltså den här höga ljusbilden som gör att det blir ett brett flöde rakt framåt. En stor fin ljusgata, trots att den kanske inte är lika stark då som Philips-lampan med sina 80 lux, så har den här i alla fall 30 lux som är väldigt väl fördelad på en lampa som är väldigt, väldigt liten. Inte så dumt.